Okej, så jag ska spela Maze Craze och jag kan bara spela det själv. Man ska egentligen spela på två, men jag har lagt in Robbers. Det är de datorstyrda. Jag önskar man kunde spela det själv bara. Man ska alltså gå i en labyrint och hitta ut. Antagligen ska jag inte stöta på några Robbers på vägen. Sen vet jag inte om labyrinten är slumpmässigt utlagd eller... Ja, nu måste jag fokusera. Fel håll. Dammit. Stop following me. Jag har för många robbers. Play 2 fick stryk. Så jag kör ett gameplay. Det är alltså man tar sig igenom en labyrint liksom. Trodde jag. Det gör man ju inte alls. Jag kommer inte ut. Ja, det här är slutet av labyrinten. Jag antar att båda spelarna måste ta sig dit. Eller något. The Robber bara gick över mig. Ah, ja. Hur som helst, det är ett spel från 1977. Ett labyrintspel. Helt ointressant. Både för mig att spela och för dig att titta på. Men tack för att du tittade ändå.